Tja hörni, vi är i Stockholm just nu och jag tänkte ställa Merita lite frågor om relationer. Så vi börjar med första frågan. Vi säger att du är tillsammans med en kille och den här killen sårar dig. Breaks your heart. Vad kan han göra för att vinna ditt hjärta tillbaka? Liksom? Vad måste han typ köpa en bil? Vad måste han göra för något? Vilken svår fråga. Mm. Vad skulle du säga? Alltså, det beror på vad han har gjort. Okej, vi säger att han har varit otrogen. Ja, då tror jag inte att jag har tagit tillbaka så det, honom. Så det är din gräns? Liksom, ja. Så här, otrohet är så här, ingen... Det är min gräns. Okej. Alltså det går typ inte. Det är... Varför? Men det enda sättet är att... gör med känslor, men om man har varit otrogen så tror jag inte att man kan... Så det är alltså, ingenting om man köper en ny bil nej, eller något? Nej, absolut. Det är inte materiellt. Det är liksom besvarande med känslor, men sen det är ju svårt om man har varit otrogen, för då bevisar man ju sina känslor på ett sätt. Det är sant. Jag skulle inte säga att han kan köpa sig ur det, men det skulle vara lite under vilka omständigheter det skulle hända. Okej. Så du känner ändå så här, man kan förlåta en person efter något sånt där? Ja, men det är inte genom att köpa någonting. Okej. Hur skulle man kunna göra det? Är det typ terapi eller alltså, vad skulle man kunna göra? Det beror lite på omständigheterna, just hur det händer. För liksom, alla gör väl misstag, men om det liksom är... Men jag tycker ändå om att du är öppen till att någon kan, så här, förstår du? Och du känner så här, absolut inte, nej. Nej, jag tror det kan gå, men det är inte att köpa saker. Man måste ju på något sätt övertala att det kommer hända igen. Och visa det liksom? Ja, exakt. Jag tror att så här, om man har förlorat tilliten en gång så tror jag inte att det kommer tillbaka. Jo, men det är sant. Om man kan göra det en gång, då kan man göra det en gång till. Så är det. Så nästa fråga är så här. Vi säger att du är ute med din kille och någon tafsar på dig. Hur ska din kille reagera? Ja, alltså... Det ska inte vara att han inte gör någonting. Men okej, så skulle du bli ändå så här attraherad om en grabb tog en flaska och bara slog? Alltså, och bara ja, du tänker så här, wow, vilken energi. Lite kanske. Ja. Men det är inte för överdrivet, det får inte vara för... Nej, jag tycker inte att våld löser någonting. Okej. Men han skulle väl ta ett rejält snack med honom. Ett snack, så han bara så här komma dit och bara, hej, kan du snälla sluta tafsa på min tjej? Är det liksom, är det det han ska säga? Han ska inte ta en flaska och bara slå. Nej, han lär väl ha gjort det ändå. Om jag syftar på de killarna jag har varit med. Ja. Men... För att du får gå efter bad boys, eller? Nej, men jag... Våld löser det ingenting, tycker jag. Ja. Men lite. Ibland. Någonting kunde han väl ha gjort. Ber hon vänligt men bestämt att gå därifrån. Vänligt? Varför? Tror du inte att du tappar tjejen om du inte slår grabben? Nej, det... Våld är ju inte en nödvändig lösning oftast. Man får ju snacka och säga till honom att alltså man behöver inte vara jättetrevlig så sätt. Men man behöver inte nita honom det första gången eller liksom. Ja, men man behöver inte slå på en gång kanske. Ja, på en gång. Det är såhär, vänta lite, gå dit och prata sen. Alltså jag vet inte, jag har aldrig varit i den situationen så det är jättesvårt att säga. Okej. Alltså men... Jag hade ju velat se honom bli arg, men jag vet inte om jag hade velat se honom slå honom. Okej. Om ni fick välja mellan gangster och good boys, vad hade ni valt? Det beror på om han om han snälla är full. Ja, men båda är lika snygg. Båda är lika snygg. Ja, då är det ju den snälla. Du tar en snälla. Ja. En gangster, han är såhär du vet, motorcykel, allt jag det där. Eller en snäll kille som alltså... är så hemma med mormor. Gör typ, alltså baka och såna baka. Där baka, är det det som är vara snäll eller? Ja, snäll! Nej, okej. Jag fattar. Nej, men alltså i längden en snäll kille, men ibland kan det väl vara mer typ attraherande med en bad guy. Bad guy? Ja, eller inte bad. Du ser ut som en liten så här tjej som tycker om bad boys. Nej, jag vet inte. Snälla killar. Varför snälla killar? Och alltså, det här är jättebra. Jag tror att så här, gangsters killar lockar en alltså, i första kanske ögonkastet. Det är liksom så spännande i början, men jag tror att snälla killar det är det som varar i längden. Okay. Så det beror på vad man är ute efter också. Förhållande eller bara... Men du skulle säga snälla grabbar, du är mer såhär hemma med mormor och laga såhär bullar och allt det där. Personligen så tycker jag vet inte, snälla killar för mig, det är lite för liksom, det är lite oattraherande tycker jag, när de är för såhär ödmjuka. Interesting. Varför är det så? Varför tycker tjejer att jag vet inte, det känns snäll kille då blir jag också himla... Snäll? Nej, men det känns så tråkigt bara. Att han alltid ska göra allt som jag vill och hålla med allt som jag säger henne. Det känns du måste tråkigt. Ha typ, lite motsatsen. Motstånd. Ja, men lite motstånd och lite motsats tycker jag. Men samtidigt, en bad boy. Jag vet inte, det är svårt.
Får jag gissa på er? Ja. Okej, okay, jag skulle säga att du tycker om gangster och snälla killar. Eller? Nej, jag skulle säga snälla killar. Jag skulle säga snälla killar. Ja, precis. Nej, men det är så här, det är nice med en sån kille. Men sen så är det också lite, det kan bli lite tråkigt om man inte får något liksom, att det inte händer någonting. Att det bara, han är bara snäll och gullig och så liksom.